Demirock, centerledaren som lyckas göra ett ännu sämre jobb än Annie Lööf. Uttrycker du dig? Har nu skrivit en debattartikel. Likt Annie Lööf har han så pass stor självbild att han använder sig själv som exempel i denna snyftartikel. Demirock är tydligen enligt honom själv ett bra exempel på hur man är svensk. Han förklarar inte om detta var innan eller efter han dömdes för misshandel efter att ha skallat en annan person. Den lilla detaljen missade han i sin debattartikel. Samt att han kampanjade ihop med Mikael Yüksel, numera ledare för islamistpartiet Nyans, i hopp om att få röster från Turkiet så sent som 2018. Ja, konstigt hur mycket information man kan missa i en debattartikel man själv skrivit om sig själv. Konstigt det där. Men han skriver följande om Jimmy Åkesson. Du tror att du med dina ord kan avgöra vem som är svensk eller inte. Men det är inte din sak att avgöra. Ja, det är ju en åsikt man kan ha. En väldigt problematisk sådan. För det är ju precis detta tankesätt av politiker som honom och inte minst Socialdemokraterna som gjort att vi hamnat i situationen vi befinner oss i. Att det inte finns någon svenskhet. Att ingen bestämmer vad som är svenskt eller inte. Att det är lika mycket Sverige med böneutrop som med midsommar. Lika mycket Sverige med hederskultur som med yttrandefrihet. Det ligger helt i linje med dessa politikers intressen att Sverige ska bli ett mångkulturellt projekt helt utan förankring till något vad vi kan kalla svenskt. Och det är just därför de blir så oerhört upprörda när människor pratar om svenskhet, hur vi bör agera mot varandra, vår gemensamma historia och kultur. För de vill inte ha ett gemensamt Sverige. De vill istället ha ett splittrat land som bygger på polarisering och konflikter. För det är där dessa politiker finner sin självexistens. Socialdemokraterna exempelvis. De har sedan länge tappat arbetarklassen. Varför? Jo, för att arbetare i Sverige historiskt har fått det bättre och bättre i vårt land. Och Socialdemokraternas bidragspolitik har blivit mindre och mindre lockande för dem. Därför har de tvingats hitta nya grupper. Arbetslösa invandrare, arga feminister och människor som livnär sig på sossarnas maktgrepp om samhället. Det blir ett självspelande piano. Socialdemokraterna tar hit hundratusentals invandrare. Det blir stora problem i samhället. Socialdemokraterna väljer då att attackera de människor som konstaterar problemen i hopp om att få fler väljare ur den nya gruppen invandrare. Där det finns konflikter finns det väljare och möjligheten att erbjuda politik. Att både Centerpartiets och Socialdemokraternas politik är skadlig för Sverige tycks också vara sekundärt till deras vilja att sitta kvar vid någon form av makt. Annars hade man aldrig drivit den typ av politik man gör. Ingen kan påstå att invandringen är en vinst för Sverige. Och trots det fortsätter man. Vad vi behöver är fler politiker som värnar om det svenska. Det som gör att vi håller ihop som land. De värderingar som byggt upp vårt samhälle och den gemenskap som gör att människor exempelvis kan acceptera höga skatter och dela med sig. För att det hjälper en medmänniska i behov. Det är, till skillnad från vad du påstår, saker som stärker vårt land. Det är politiker som du, Demirock, som splittrar och polariserar vårt land. Det är din politik som sätts till att människor inte känner igen sig i vårt samhälle längre och att vår trygghet mer eller mindre är raserad. Ta ansvar för dina och ditt partis handlingar istället för att desperat försöka skuldbelägga Sverigedemokraterna som är det enda parti som erbjudit någon form av lösning på alla problem som ni andra orsakat.